Dag 7, tidig frukost med gröt för en del och god morgon. Jag tror han tog någon. Tjejerna har snyggt tvättat hår här. Fräscha. Det är skillnad, det är inte rufsigt. Fick ni tag i någon borste? Ja, vi har borste. Vi har borste, ja. Fast jag gick inte igenom mitt hår. Vad sa du? Jo, jag tyckte det. Men det kanske var något, jag vet inte riktigt. Så att vi kommer lämna Hedax klockan 7. Och vi såg toppen här, men toppen blir ett annat år. Västlig vind, medvind, ner till Ljungdalen. Blåste det mycket, Cissi? Blåste det mycket? Ja. Ja, så här långt då. Det får betala. Dag 7. Det är så jävla tidigt idag. Tycker du det låter pigga? Vad säger du? Lite oskönt det.